På Vilo Nordic har vi ambitionen att alltid finnas nära våra kunder på den nordiska marknaden. Med ett världsledande produktutbud inom pumpar och pumpsystem och ett svårslaget serviceerbjudande har vi byggt starka relationer med våra kunder i snart 30 år. Nu satsar vi ytterligare för att kunna erbjuda ännu bättre logistik och leveranslösningar. Vid vårt huvudkontor i småländska Växjö har vi byggt ut och fördubblat både kapacitet och lageryta. Detta blir Vilos nya nordiska centrallager med inleveranser från produktion och centrallager i Tyskland hela 3 gånger i veckan. För våra kunder innebär det ett utökat lagersortiment, snabbare leveranstider och bättre leveransprecision. Dessutom kan vi erbjuda direkta kundanpassningar av en lång rad produkter. På Vilo Nordic är vårt mål en ökad effektivitet i alla led för att våra kunder alltid ska få rätt produkt i rätt tid och till rätt pris. Genom vår nya satsning kan vi infria det med ännu kortare och stabila leveranstider och förbättrad produkttillgänglighet.